Det är en dacka här. Nej, skämtar jag. Är det någon som har sett en dacka eller? Det är en dacka här. Jag skulle vilja ha en i alla fall. Vi skiter i att man gör det, eller? Ja, jag kör ghetto loot. Jag orkar inte slåss tidigt. Fan, en utanför mig. På riktigt? Ja, alltså vi har boxningsmatch nu. Du är starkare. Du är starkare. Ja, det är jag. Nice! Vad ägd honom. Död honom också så att det verkligen är avslutat. Ond. Det är as mycket folk. Det är en kille precis bredvid mig. Fuck you. Är han så precis jävla. Bredvid dig? Var är det? Vi har en fistfight alltså. Jag kommer. Spring mot mig om du inte överlever. Kom igen Mattias. You Mattias, can do du it. Är så stark. You du är så jävla it. Stark. Ja, bitch! Nice. Jag var en år sedan om att det. Nu är två av dem som får bli döda. Det kan vara två skott dock. Han är utanför. Nice. Vänta, nu kommer det. Det är det nu. Du ska också slå ihjäl. Get stomped, bitch! Yeah, fight club alltså. Jag har ett 8-skop förresten.